Kjære og velkommen til vårt nytt video, så ikke i dagens video blir det på da. En Q&A. En Q&A. Og sånt der, innan vi går inn bra på frågorna, så tryck på like, prenumerera om du inte har gjort det. Men så vi har faktiskt en hälsning vi ska göra till David, och så var det någon mer, jag kommer inte ihåg den andra. Det är en följare som ville att vi skulle hälsa. Jag hoppas att du har en riktigt bra dag, du som ser den här. Det är en sån här kärlek till dig. Och tack för att du gillar vårt content. Yes. Yes, så vi går in på första frågan. Så nu kör vi frågorna. Yes. Ja. När gifter ni er och hur ska era drömbröllop se ut? När vi ska gifta oss, det är oklart. Alltså, det är nog år bort. Mm. Hur vi ska ha bröllopet, det kommer vara med nära vänner och familj. Ja. Och just nu, det är ganska många år bort. Det är ju ganska stor kostnad att gifta sig. Jo. Och sånt där. Så att drömbröllopet är med nära vänner och familj. Och vi ska inte gifta oss i kyrka. Nej. Vi ska ha ett ganska privat bröllop. Och sånt där. Så... Med detaljer har vi inte tänkt berätta kring det i alla fall. Nej. Vi går direkt på fråga nummer två. När ska vi bli sambos? Ja, vi håller på att jobba på det. Ja. Vi håller på att jobba faktiskt på att bli sambos. Japp. Vi håller på att stöka undan lite saker i min lägenhet och sånt där. I kartonger och sånt där. Mm. Ja. Så att ja, vi jobbar på det. Yes. Faktiskt. Fråga nummer tre. Gick ni på gymnasiet och vilket program gick ni då? Vill du säga vilket program? ESMIX. ESMIX. Med musik, teater och bild. Ja, på sär... Nu heter det inte särskolan, det heter anpassad skola idag. Mm. Men vi gick på särskolan. En linje där man... teater, dans, musik, film, bild. Alltså... Ja. Så sånt där. Så väldigt blandat. Med alltså... Estetisk utbildning. Mm. Så, ja. Fråga nummer fyra. Ska vi se. Hur länge har vi varit tillsammans? Mm. Ja, fyra år. Alltså, har vi varit tillsammans. Ja. Och sånt där. Så att vi hade en liten break under 2021. Men vi umgicks ju alltså, konstant hela tiden ändå. Mm. Så att... Ja, men fyra år totalt har vi varit tillsammans. Ja. Och sånt där, så ja. Sista frågan, fråga nummer fem. Har vi planer på att skaffa barn? Som det ser ut just nu utav den ekonomi man har och när man inte har ett vanligt jobb. Så är svaret på den just nu nej, men man vet aldrig i framtiden. Exakt. Så att ja. Så vi är öppna för det, men då ska man ju ha bra jobb, bra med pengar. För det är inte gratis att skaffa barn. Nej. Om jag säger så. Mm. Och sånt där. Ja, vi tog igenom den där frågan ganska fort ändå. Mm. Men så här, har ni fler frågor, kontakta mig eller Cornelia på Instagram. Mm. Skicka DM om ni vill ha fler, alltså om ni vill ha fler frågor. Och sånt där, så att kan vi lösa fler Q&As. Yes. Och sånt där. Eller vad säger du? Ja. Sen också, ge gärna tips på videos. På torsdag ska vi faktiskt på hockey och då ska vi göra hockeybloggen. Våran eran efterlängtade. Den är verkligen efterlängtad. Så att, ja. Så att den kommer på... Ja, vi spelar in den på torsdag, men den kommer nog mest upp i fredag. Ja. Så att, ja. Så, jep. Skriv gärna vad ni vill se på videos i veckan. Så att det är ny vecka, nya tag. Mm. Och sen nya videos. Skriv gärna vad ni vill se. Så kanske vi kan lösa det. Mm. Och bra videos till er. Alltså. Yep. Inga så här som det har varit tidigare. Så här jävla skit i det. Så här bajsvideos eller typ så här. Det kan man inte göra. Nej. Då har ni hittat fel kanal. Och inte den här trenden... Om folk har TikTok. Det här med toavatten typ. Nej. Det gör vi inte heller. Nej.
Det är dåligt. Yes, yes. Så att, ja. Det var egentligen allt för oss. Så tripp på like, prenumerera om ni inte har gjort det. Så ses vi när vi syns i nästa video. Ni är bäst. Yes. Yes. Ta hand om er. Hej, hej. Hej, hej.